Bara för att ni ska få ett hum om vem jag är och vad jag snackar om, så är det här ett litet utdrag om saker som jag har gjort. Jag har varit lite så här chefscoach, längst ner i listan där. Sen har jag jobbat på ungefär drygt 10 lärosäten med den här typen av utbildningar som är kopplade till arbetsmiljö, ledarskap, kreativitet och sånt. Jag har gjort framträdanden på Vetenskapsfestivalen i Göteborg, varit keynote speaker på nationell estetisk kongress som pushar för estetik i lärandeprocessen. Och så har jag kört en hel del framträdanden för akademikerkompetens. Och min vetenskapliga plattform då, det är emotions- och socialpsykologi kan man säga. Ledarskapspsykologi kan man säga. Hur man ska agera som ledare för att trigga igång människans medfödda kreativitet. Tänkte ni bara, va? Är den medfödd? Ja, alla har lika mycket. Då har jag inte bara konceptualiserat, jag har testat också alltihop med statistik. Jag älskar att hålla på med statistik. Jag tror inte att man kan validera saker om man inte använder statistik. Så det här är då dagens avgränsning, ungefär någonstans mellan 25 och 30 forskningsreferenser. Det är liksom min garanti när jag pratar. Så det här är inte någon idé jag har själv eller något sånt där, utan det här är sammanfattning av forskningsläge. Och då är det så att ni kanske inte gillar det jag säger, och då gäller det att räcka upp handen och säga det. Då blir det roligt. Vad jag kommer göra då är att jag kommer försöka rama in föreläsningen med lite aktuella grejer som ni läser om i media och sånt där som olika organisationer pushar för. Jag kommer presentera ett par teorier som är kopplade till arbetsmiljö. Och sen kommer jag ge, för det får jag alltid fråga om, och det börjar med i år, att ge tips och tricks. Och herregud, det är doktor i psykologi. Någonting ska jag kunna tipsa om. Och då blir det lite liksom tips från doktor Österberg. Du vet den där doktor Österberg? Pizzaleverantören. Och så öppnar den då. Avbryt nu gärna. Om ni känner så här, nej, nu är inte jag riktigt med på det här tåget. Då räcker man upp handen och ställer frågan. Tycker man det är jobbigt? Jag tycker det är själv jättejobbigt att sitta i en sån här grupp och så bara, nej men hallå, jag vill säga en sak. Då skickar man ett sms. Ja, det var det jag fick göra. Då ska vi se. Det här är bakgrunden till föreläsningen. I höstas, när jag föreläste om någonting helt annat. Det kom braskande nyheter från Arbetsmiljöverket. De har en sån här SOU, jag vet inte det, Statens offentliga utredningar. Deras heter inte riktigt så. Jag kommer inte ihåg numret på det. Men hur som helst så larvar man. Det var mer eller mindre elände i nationen. Aldrig har vi haft så svårt på jobbet. Folk går dåligt i parti och minut. Och på de senaste åren så har det också ökat med 70%. Ingen vet ifrån vad. Och därför så vet man inte om det är mycket eller lite. Så, men en ökning på 70%. Alltså man känner så här i limbiska systemet vad vibrerar. Det kan inte fortsätta på det sättet. Så, och vad är det? Det är allt för mycket arbete, det är för hög takt. Det är problem i relationerna. Samarbetsproblem och mobbning. Jag har en fråga. Stämmer uppgifterna? För att ge det här liksom en inramning så tänkte jag berätta om 4 grejer där man kan beskriva läget i nationen eller globalt. Utifrån det som kablas ut via media och som ni förmodligen alla håller med. Det översköljs av domedagsprofetior. Därför att det finns ingenting som går hem så bra som ett negativt budskap. Det är också om ni sitter på jobbet och pratar. Det är sällan någon sitter och pratar om framtiden. Ofta sitter man och geggar ner sig i liksom massa elände. Och talar man om någon så är det någon som inte är närvarande. Och det är knappast så att det är ingen som höjer folk i skyarna.
Det är också det här skvallret som skapar gemenskap. Fan, vi tycker ju lika här. Det gör man egentligen inte. Man tycker bara lika just då. Sen man går därifrån så har man en helt annan åsikt. Det kallas för någonting. Jag kommer inte det. Men där känner jag, det påstås vara mer krig och elände i världen än någonsin. Är det någon som känner igen det här? Håller ni med? Ja, det är inte bra. Varför de krigar? Överallt bara. Hugga. Den här då? Fattigdomen påstås vara utbredd. Eller hur? Aldrig har det funnits mycket fattiga. Ja, nickar. Här ja. Mm. Inte? Nej, härligt. Ursäkta? Här är inte tvärtom. Jag kan inte förekomma min egen prestation. Sådana frågor de är svåra att ställa. För jag har egna åsikter. Men du tror inte riktigt på det påståendet. Så kan man säga. Nej. Den här då? Flera organisationer har på senare tid larmat om att man får cancer i tjocktarmen om man äter kött. Är det någon som har dragit ner på köttkonsumtionen senaste halvåret? Med reservation för julen? Nej, men det måste ju vara på grund av det här. Det måste vara kopplat till kommunikationen. Ingen som har gjort det. Ja, Mikael här. Och jag har ett särskilt samtal om det. Den här då, man måste dricka förebyggande. Hur många går och köper dricksvatten på flaskan? Nu ljuger ni, det är många fler. Det säljs ju jämt. Jag tror att det är många fler. Och så är det parfymerat, det är så fräscht. Det är kallt, det bubblar, det smakar lite hallon. Allt fler är det jättemånga mår dåligt på jobbet. Kan det här verkligen stämma? Resultatet av allt det här genererar oro. Har någon känt oro över de här sakerna senaste halvåret kanske? Jag misstänker att många skulle vilja räcka upp handen nu, men inte gör det. Man kan vända på det, någon som aldrig har känt oro över det här det senaste halvåret. Nej. Men ni ser det. Svarsfrekvensen är samma. Och Linus, oro bromsar någonting som heter self-efficacy. Och det är en snubbe som heter Albert Bandura. Som nu han är 95 år och jobbar fortfarande på Stanford-universitetet. Han lanserade det här begreppet 1977. Och det är alltså självkänsla på jobbet kan man säga. Jag tror att jag klarar av att lösa svåra uppgifter. Vilken dröm för en arbetsgivare att ha personal som tror att de klarar att lösa svåra uppgifter. När ni blir oroliga så tappar ni den här tilltron till er egen förmåga. Och vad gör ni då? Jo, ni anpassar er till kulturen på jobbet. Alltså vad kan man säga, rent statistiskt så flyter ni ihop till ett medelvärde där alla tycker och gör likadant. Det blir så kallad konsensus. Då tänker man, det är jättebra. Det brukar de prata om i industrin. Alla tänker lika. Och vad händer då? Ingenting. Precis. Det måste finnas divergens, olikhet, debatt och diskussion för att skapa utrymme för lärande och kreativitet. Vad märkligt. Så när folk är överens, det är ett släktkalas, eller hur? Och därifrån det kommer ingenting nytt. Man kultiverar minnen som bara blir bättre för varje tugga av kanelbullar. Så är det. Det är inget fel med det. Men vet man, det är därför man träffas. För att gjuta olja på vågorna. För att skapa lugn och harmoni. Men på en arbetsplats när man löser problem, då ska det vara högt i taket och luftigt och debatt. Men om ni är oroliga, då kommer inte det att ske. Så. Och det har ni hört talas om Steven Pinker på Harvard. Han är psykologiforskare. För 5 år sedan publicerade han en bok som heter The Better Angels of Our Nature. Why Violence Has Declined. Han har tagit mätdata från Uppsala universitets freds- och konfliktforskningsinstitut som sträcker sig 600 år tillbaka i tiden. Och så har han tittat på mig. Och kurvan går härifrån och stryker x-axeln. Det betyder att våldet i världen är nästan utplånat.
Men säger ni, gör ju ingenting annat än bombas och har sig. Jo, det är några, på vissa ställen i världen så kommer det vissa sådana här kriser. Men tittar man globalt så lever vi i det fredligaste av tider. Vi kan lugnt och tryggt promenera på nätterna här i Västerås. Och risken för att drabbas av något är obefintlig. För 500 år sedan, om jag hade träffat någon, när det kommer till ett samhälle där man, eller en by eller en social enhet, när man talar på ett annat sätt, då kunde dialektskillnader så att säga ge upphov till att någon slog ihjäl. Därför att ni talar, alltså, det var man fjärmar från utanförskap. Så är det inte. Vi lever i ett otroligt vi lever i ett otroligt välkomnande samhälle där man har omtanke om varandra. Fattigdomen är lägre än någonsin globalt. Den har strukit upp, på ett globalt perspektiv så har den landat under 10%. Och fattigdom är genom mängden kalorier man får i sig. Det betyder att 90% av världens population får i sig tillräcklig näring varje dag. Eller energi, säger man. Man vet inte exakt näringsinnehållet. 88% av Kinas befolkning levde i brutal fattigdom. Idag, 2010 var den siffran 11%. Så vad det betyder? Det betyder att nästan alla barn äter sig mätta i Kina. Men på 1980-talet början så åt nästan inga barn i Kina sig mätta. Det här är samma bild som vi ser globalt. Den här då, vi mår bra av att äta kött, ägg och fett. Om ni ihåg LCHF, Annika Dahlqvist, 2005 hade hon läst om LCHF, lanserade det, fick sparken, en vetenskap och folkbildning i universitetsstaden Uppsala utnämnde henne till årets förvillare. Det man blir sjuk av, det är överkonsumtion av kolhydrater, potatis och sånt. Vi behöver dricka vatten först när vi känner törst. Och det visar sig att vi behöver inte dricka någonting. Så jag dricker inte en droppe. Jag springer 2 mil och dricker ingenting. Kommer hem och dricker ingenting heller. Så äter ingenting för att bygga upp någonting heller. Det ska man göra. Man ska börja äta proteiner en kvart efter man har motionerat lite. Det är nonsens. Ta lite vatten till maten. Jag har aldrig mått bättre. Och då tänker ni, ja, det är subjektiva bedömning. Jag är så oerhört gammal, så jag fick en sån här screening om ett forskningsprojekt och tappade blod ur pulsådern här i armbågen. Jag fick dricka glukosvatten. Jag hade sett det så frisk människa. Det var som ett medicinskt facit. Finansiell kuriosa var här. En kubikmeter flaskvatten kostar 40 000. Motsvarande mängd kranvatten kostar 10 kronor. Det här brukar jag dra för studenter. De brukar ofta sitta så här med en flaska vatten och så hånar de lite grann för att de har lagt pengar på såna här grejer. Man kan lätt leva med vattenunderskott. Kroppen kommer tala om för er när saltbalansen är sån att ni behöver sippa lite vatten. Men det tar några timmar innan det händer. Det räcker att ta kaffe på morgonen, det är ju mycket vatten i det, nämligen 99%. Ett glas till lunch, ett glas till middag, det räcker. Det är så här att när man upplever att man mår dåligt så har man egentligen tråkigt. Kan du tänka dig det? Det är så jävla tråkigt på jobbet, så jag blir deprimerad, kan man säga. Det blir man inte, men att ha tråkigt, då går hela systemet i stand-by. Det slutar fungera, vi får inte igång någonting. Det händer inte. Vi ska bara flytta den här papphögen från vänster till höger. Det går inte. Det går att ta en kopp kaffe istället. För in ännu mer vatten i kroppen. Och så rullar det på. Sådär. Man vill ha på jobbet är tydlighet. Det var det du sa. Harmoni. Rättvisa, utmaning, självständighet. Så man vill att det decentraliseras. Ge mig inte arbetsuppgifterna, ge mig också ansvaret. Uppmuntran, stöd och erkännande. Varma och vänskapliga relationer. Och då vet ni,
Många sådana här som jag som pratar om ledarskap brukar alltid prata om att de vill bli ledarna i psykopater så är de ju helt odugliga och sinnessjuka. Dagens ledare är ju precis som världsläget bättre än någonsin, men ändå inte kanske tillräckliga för de behoven som finns. Så. Det är tufft. Vi har gått från 30 indikatorer till 10. Hjärnans medvetande kan inte hålla koll på 10 grejer. Så är det för mycket. Den övre gränsen är 5. Så det funkar inte heller. Men som ni ser så har jag highlightat 2 saker. Tydlighet och utmaning. Och då visar det sig att James och Yates, i efternamnet, de har utvärderat den här modellen då 1989, det är jättelänge sedan också. Och de har dragit slutsatsen att det finns liksom en koppling mellan utmaning och det där som jag sa förut, self-efficacy. Det vill säga er tilltro på er egen förmåga. Jag ska ta ett litet exempel här. Utmaningen i sig, den skapar frisättning av som kallas dopamin. Dopamin, det är ju det som driver oss. Men när frisättning av dopamin kommer igång, då kallar man det för motivation, det man upplever. Och det kan ju vara då, och då beroende på vart de här dopaminsignalerna skickas, om det är socker, nikotin, sprit och såna här grejer, då skickas signalen till ett ställe som heter nucleus accumbens. Vi kollar upp på Wikipedia. Om ni utsätts för utmaning, då skickas de här signalerna till hippocampuskärnorna som reglerar inlärning och minneshantering. Vi blir nyfikna, vi blir motiverade och nyfikna i samma paket. Det var det. Att en organisation existerar för att uppnå gemensamma mål. Och vad är mål då? Jo, det är en utmanande och tydlig mental föreställning om vad man vill eller önskar uppnå inom en given tidsram. Snäv tidsram, säger jag. Given är den allmänna. Det ska vara kort om tid. Så, va? Du kan ju vara så att du är en människa som lever med oro. Då ter sig utmaning, kan tänkas lite obehagligt. Och den kommentar jag har fått, det är den här. Tänk om jag inte når fram. Det är det man oroar sig för när man får en utmaning. Då brukar jag svara så här. Om du kommer 70% eller 50% av utmaningen, då har du presterat bättre jämfört med om du sa att du skulle göra ditt bästa. För att göra sitt bästa, det är bevisat. Det är det bästa sättet att göra sitt sämsta. I privata företag, när man jobbar med anställningskontrakt, så går motivationen igång när chefen tilldelar en roll. Men i bostadsrättsföreningen så går samma människor igång när de får vara med och fatta beslut. Och det spelar över en dimension som kallas för deltagande beslutsprocesser. Det pendlar mellan demokrati och autokrati, alltså diktatur. Det finns en poäng med tilldelning på ett jobb. Men det gör inte det i en medlemsorganisation. På jobbet så vill du att chefen utmanar dig. Men när du är med i föreningen, då vill du vara med och sätta målen. Observera att det är samma person, det är samma psyke som har olika förväntningar beroende på kontextuella faktorer. Med stöd av forskningslitteraturen så sammanfattar jag det så här. Frånvaro av organisationsmål kan ge upphov till orostress. Och skälet är att när man inte vet vart man ska, då famlar man. Det vet ni. Gå in i ett mörkt rum och så tänk så här, vänta, nyss var det tänd. Jag ska bara gå rakt fram, så släcker ni ljuset. Så tvekar ni. Ni vet inte riktigt. Ni minns att det var ju där och den grejen. Så ni vågar inte, va? Ni famlar. Det är precis det som händer när man inte vet vad man ska. Man saknar utmaning. Då är det så här, då sitter man och gräver sig. Det fattas pappersskrivare. Man kan sitta ner i fikarast och gnälla över att man har trampat i någonting. Eller herregud, pressveckan på byxan är ju snett här strax ovanför knän. Skitsaker. Chefen måste leverera tydlig utmaning.
i kombination med att decentralisera arbetet med strategierna som man behöver för att nå de här målen. Som av en händelse har jag skrivit en doktorsavhandling om det. Mot alla odds då så är jag klar. Jag tackar för mig. Tack så mycket.